Vi öppnar de flesta dagar vid klockan 11 eller klockan 12. Då och då så tidigt som klockan 9, men vissa dagar 10 eller 13. Vi stänger klockan 17 eller 18. Ibland cirka 16. Då och då vid 21 eller 24. Vissa dagar är vi inte här överhuvudtaget. Men på sistone har vi varit här nästan jämt, utom ibland då vi har varit borta. Berätta gärna för andra om våra öppettider eftersom det underlättar ett besök hos oss när vi verkligen är här. Välkommen!